Agnes Sjöström från Köping befinner sig för närvarande i USA där hon springer och tävlar för SMU och laget The Mustangs. Agnes första lopp för säsongen blev en succé då hon satte skolrekord på 4 km terräng. Konkurrensen i USA är stenhård där de bästa tjejerna håller VM-klass i seniornivå på de stora tävlingarna. Laget Agnes tävlar för har i år lyckats ta sig hela vägen till den stora finalen i terräng NCAA Championship Cross Country. Det är första gången sedan 2009 som laget lyckas med det, och det är mycket tack vare Agnes och hennes rumskompis Tova Eurén Magnussons strålande säsong. Agnes och Tovas lopp imponerade även på Sveriges förbundskapten, och tjejerna har nu fått klartecken till Europamästerskapen i terräng i F19-klassen som avgörs i Belgrad, Serbien den 8 december. Där blir det lite lättare konkurrens då de springer i sin åldersklass och inte som i USA där de möter 21-22-åringar. Dessutom är distansen kortare. På EM är det 4 km och inte 6 km som de springer nu. Vid en sammanställning av årets sparbanksbonus som betalas ut i form av en bonuscheck bland annat visade sig att 65% har använt checken, och det till kläder, ost och blommor. Det är Sparbanken Västra Mälardalen som delar ut detta som ett sätt att ge tillbaka en del av vinsten till sina kunder och samtidigt främja den lokala handeln. Och av de här 22 000 checkarna som var utsända så har ungefär... Nu ska vi se så jag kommer... Ja, knappt 15 000 har blivit inlösta. Vardera checkar på 100 kronor. Men det viktigaste med den här checken, det är ju att kunderna kommer in i butiken. Och sen så innebär det här en mycket högre omsättning än sparbanksbonuschecken. Man gör ju köp för mycket större belopp. Vad hade handlarna för synpunkter nu? De var väldigt nöjda, och idag har vi haft de handlare som det har gått bäst för i inlösen av den här sparbanksbonuschecken. De var väldigt nöjda, de tyckte det var kul att vi hjälper till att få in nya kunder i deras butiker som också förhoppningsvis blir återkommande kunder i dessa butiker då, när man har upptäckt vilket bra utbud och vilken bra service man får. Och sen så uppskattar man också att det är väldigt enkel hantering då med den här checken. Vad har bonuscheckarna gett er? En ökad handel. De kunderna som har ju fått bonuscheckarna har ju varit väldigt positiva till dem, och de har ju verkligen tagit vara på dem. Att de har ju kommit in till butiken och handlat för de där 100 kronor som har varit. Så att för våran del har det definitivt varit en ökad handel. Och det är vi så tacksamma för att Sparbanken Västra Mälardalen gör det för oss själva. Så att det är ju fantastiskt, och jag hoppas att de kommer att fortsätta med idén, som sagt. Nya kunder förstås. De som inte har känt att de har velat komma in tidigare. Så en hel del nya. Och så mera pengar i kassan förstås. Så är det. De gamla kommer in med sina gamla. De som har varit kunder sedan tidigare kommer in med sina kuponger också. Vad ser du för utvecklingsmöjligheter med det här? Jag hoppas väl att den får bestå. För här är ju någonting som blir verkligen extra för butiken. Jättebra är det. Och håller kvar kunderna i Arboga. Det ser vi ju som något väldigt positivt. Vi behöver inte dra iväg till andra ställen utanför KAK i alla fall. Hur kan man utveckla det här framåt? Ja, det var just därför vi samlade butikerna här. Vi vill ju gärna utveckla det här, och vi vill få ännu fler att upptäcka vilka fina butiker, vilket bra utbud vi har lokalt, och att man handlar på hemmaplan. Så vi har fått in ett tiotal nya idéer nu från handlarna, och vi kommer att föra en dialog med handlarna fram till nästa år då vi ska dela ut av 2013 års vinst. Så att jag hoppas att vi kan införa några nyheter under 2014 tillsammans med handlarna.
Den 1 december är det World AIDS Day och imorgon kommer landstinget i Västmanland och Sörmland tillsammans med Mälardalens högskola uppmärksamma dagen genom muntlig och skriftlig information. Årets World AIDS Day fokuserar på budskapet att en välbehandlad och välmedicinerad HIV-infektion minimerar smittrisken. Det är viktigt att tala om HIV för att påverka samhällets attityder till de som lever med sjukdomen. De flesta patienterna idag har en fungerande behandling och kan leva ett långt och gott liv trots sin infektion. I Västmanland lever idag ett 100-tal personer med HIV. I år har ytterligare 9 personer anmälts smittade. Och det är av yttersta vikt att testa sig vid misstanke och tidigt få behandling. Idag hade Seniorteatern PRO i Arboga premiär på sin revy I nöd och lust som spelades i Godtemplarlokalen för fullsatt publik. Det är tredje året i rad som man kör en revy och det är bara vid ett enda tillfälle. Mycket jobb ligger så klart bakom och revyn innehöll galanta damer och snurriga gubbar. Den sketcher och musik blandat. Som en revy ska vara. Vi har den i 2 akter. Är det någon särskild handling som går som en röd tråd? Det gör det inte. Utan varje sketch är sin egen handling. Mm. Vad kan de handla om till exempel, sketcherna? Ja, det kan vara en företagare exempelvis som har varit nere i Cannes. Och kommer hem lite lurvig i hatten. Det kan vara nunnor. Som har haft lite amorösa företag för sig. Var får ni inspirationen ifrån? Ja, det är svårt att säga. Det kan man inte säga. Det kommer ifrån här uppifrån. Jag är, så länge rösten håller ska jag vara bonde och jag ska vara företagaren han pratade om just här. Och lite sånt där. Ja, vi jobbar mycket tillsammans och skriver mycket tillsammans. Hjälps åt allihopa. En kommer med en idé, en annan med en annan idé. Så försöker vi sätta ihop det där. Hur många skådisar är ni som är med? Vi är totalt 14 stycken med musiken. Mm. Och idag är det premiär. Hur känns det? Ja, det är väl alltid som inför en premiär. Det är väl lite nervigt förstås. Men sen är det ju det här att när vi har spelat idag, sen blir det inget mer utan det känns lite rumphugget på något vis. En föreställning med så mycket jobb. Sen får man ladda för nästa år igen. Ja, precis. Det är ju så det är. Hur hoppas du att det går då? Jag hoppas det går jättebra. Just nu tycker jag det flyter bra. Vi körde på förmiddagen och då tycker jag, ja, det är godkänt. Sen är det att regissören, han är inte diktator. Utan han har tänkt sig tablåerna, va? Men man kan ju alltid fråga, är det någonting vi ska ändra på och så vidare, va? Mm. Det är det ju. Och det är det i regel. I nästa vecka ordnar Brottsförebyggande rådet Brå Köping ett möte för alla som bor i byjorden. Mötet är en uppföljning på de insatser som rådet genomfört under året i området för att öka tryggheten. Det har till exempel varit extra polisiära insatser. Man har skapat tryggare miljöer med hjälp av bland annat belysning och det har gjorts en enkätundersökning bland de boende bland annat som ska följas upp. Mötet nästa vecka kommer börja med en kortare trygghetsvandring och de boende kan sedan lyssna till den specialinbjudna gästen Anders Östlund, kriminolog från länspolisen.